här på stranden i Vasa. Oj, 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 oj. Och firar med hundratals andra. Tusentals andra. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Wow! Här är mycket folk som inte syns kanske här. Gott nytt år. 2015. Jag hoppas och ber det här året blir Guds år. Ett år där många människor får möta Jesus. Många människor får liv med Jesus. Herre, välsigna vårt land, välsigna vårt folk. Välsigna Vasa, välsigna byar och städer i Finland och överallt, Herre. Låt människor få tag på vem du är, Jesus. Du är den rätta dynamiten, du är den rätta kraftkällan. Jesus, tack. Kom i vårt liv, Herre, och välsigna oss med din kraft. Tack, Jesus.